från Gör det själv instruktioner. Jag har en jättefin regnbågsfärgad triangelscarf här som jag har virkat och jag ska visa er i dagens video hur jag har gjort. Här är det färdiga resultatet och som ni ser så går den i, ja, inte riktigt regnbågens färger men nästan. Det är sammanlagt 6 färger. Det finns lila, rosa, sen blir det lite aprikos, orange, gul. Sen är det lite grått och sen till slut går det över i en ljus turkosfärg. Den är väldigt, väldigt stor. Den är 160 cm på längden, där den är längst. På basen alltså. Och på höjden så är den 70 cm. Ni ser ju här mönstret, vilket jag kommer visa er i instruktionsvideon. Här har vi garnet först och främst. Det är en jättestor, ett jättestort nystan. 200 gram, 800 meter. Och 70% akryl, 30% ull. Och det rekommenderas att man använder storlek 4 till sin virknål eller stickor. Och det är det jag kommer göra också. Och okej, vi ska börja på en gång, så vi letar upp början i mitten på nystanet som vi alltid gör. Och det är ett väldigt tunt garn som består av ett antal tunnare trådar. Och det är ju så som färgen ändras. Det är liksom, oftast så är det en tråd av till exempel 4 i taget som byts ut. Och det är det som gör att det blir den här gradvisa färgförändringen. Okej, vi sätter det igång och vi ska börja som vanligt med ett antal luftmaskor. Vi kommer börja med 6 stycken. Sen vänder vi tillbaka och vi ska räkna baklänges så att säga och kommer att gå in i den fjärde. Där vi kommer att göra en dubbelstolpe. Så här. I nästa ögla så gör vi en till dubbelstolpe. Och i den sista ännu en. 3 dubbelstolpar. Så här ser det ut nu. Det här är första raden då så att säga. Nu gör vi igen 6 stycken luftmaskor. Och vi ska göra exakt samma sak som vi gjorde alldeles nyss. Så vi vänder på arbetet, räknar 4 stycken maskor tillbaka. Vi hämtar upp för att göra en dubbelstolpe och går ner i den fjärde maskan bakifrån. Och sen gör vi 2 stycken till dubbelstolpar, precis som vi gjorde första gången. Nu har vi fått 2 bitar som hänger löst så här. De sitter ihop här i basen givetvis, men vi ska fästa dem här upp till med hjälp av en smygmaska. Och det är bara att gå in i det här mellanrummet som blivit här lätt att hitta. Så där. Nu gör vi 3 stycken luftmaskor. Och nu ska vi göra 3 stycken dubbelstolpar i den här första öglan. Som har blivit. Och vi kommer nu att få formen av ett hjärta. Kolla! Och det här är nu den första enheten i vårt mönster. Så det är så här vi kommer fortsätta, men det här är alltså den första biten så att säga. Och som sagt, den ser ut som ett hjärta och den har ju även den här triangelformen och det är så som vi kommer att fortsätta att få våran triangelformade halsduk att bli större och större. Så nu börjar vi om från början igen med 6 stycken luftmaskor. Vänder, räknar 4 stycken tillbaka.
börjar med en dubbelstolpe. En till. Och en tredje. Och som ni ser så bildar det här ytterligare en sån här liten fyrkant skulle man kunna säga. Som nu hänger löst från de andra men sitter fast i botten. Så vi fäster fast den i den nästa eller den tidigare vi gjorde med hjälp av en smygmaska igen. Sen gör vi tre stycken luftmaskor. Följt av ytterligare två dubbelstolpar. Och det gör att vi får en till sån här flärp eller bit eller vad man ska säga. Så igen bildar det ett hjärta men som nu redan sitter fast. Vi bygger bara på det som vi redan hade gjort så att säga. Smygmaska. Och så upprepar vi med tre fastmaskor följt av två dubbelstolpar i den här öglan. Eller den här bågen som är. Och nu skulle man kunna säga att vi har fått rad två. Sådär. Jag gör ännu en rad för att visa hur det blir. Nu är det ju inte direkt hjärtan längre, men ni förstår ju själva principen. Det blir ju en triangel som hela tiden blir större och större och större med hjälp av att man bildar de här små fyrkantiga bitarna som man sedan fäster. Här har vi den första i nästa rad. Fäster med smygmaska. En till. När man väl har fått in snitsen så går det ganska snabbt också som ni ser. Så där, rad nummer tre är klar. Och som ni ser så blir det ganska mycket på en gång. Vilket är tur det eftersom vårt nystan är otroligt långt eller otroligt stort. Men eftersom vi använder oss av dubbelstolpar så ökar ju höjden väldigt snabbt. Okej, nu har jag kommit en bit här och jag ville visa er hur färgskiftningen ser ut. Här har vi en tråd har blivit rosa, sen två. Så nu har vi alltså en blandad rosa och lila del här. Så här ser ni garnet. Som sagt, det består av fyra trådar. Nu är två lila och två rosa. Så det är en som byts i taget för att den här färgförändringen ska ske gradvis. Och om man tittar riktigt noga, nu blir en till här rosa och det är liksom ingen knut här utan det är själva garnet som är färgat så här. Ibland så är det som en pytteliten knut som man kan hitta. Där själva färgförändringen sker. Men här är det alltså ingen knut utan det är färgen bara som ändras. Så jag fortsätter som vanligt.
Och här ser ni att, ja, ni ser färgskiftningen här. Här där vi virkar nu har vi ju tre rosa trådar och en lila jämfört med två av varje tidigare här. Så den här delen som vi jobbar på nu framstår som liksom lite mer helrosa så att säga. Den kommer ju så småningom att gå över i rosa helt och hållet. Nu är jag nästan helt klar. Som ni ser här så är garnet nu helt och hållet i den här ljusturkosa färgen. Och jag ska visa er, den här halsduken är jättestor så den får inte plats i bild. Men om jag visar så här nära, men jag kan bara visa delar av den där de här olika färgerna går in i varandra. Och nu har jag bara lite grann kvar så det kommer inte räcka till en rad till. Så jag kommer att avsluta här. Och jag gör det väldigt enkelt för mig. Jag kommer bara att klippa av och dra igenom. Okej, nu ska jag försöka bre ut den här halsduken i sin helhet så att ni ser hur den ser ut. Här har vi det lila och nu när ni ser, när allting är klart, så ser ni också det här mönstret lite tydligare. Det går lite åt, det är nästan så att det går lite diagonalt åt olika håll. Eftersom vi har de här små fyrkantiga bitarna som hela tiden byggs snett uppåt åt varsitt håll. Och här har ni alla färger. Här har vi lite ljusgrå. Det är ju, ja, hade kunnat vara en färg där istället. Men det går från ljusgul till grått till ljusblått och sen turkost. Så det är inte riktigt en regnbåge eftersom vissa färger saknas, men ändå. Det är sex olika färger. Så här har ni alltså resultatet i sin helhet. Jag hoppas att ni tycker att det var fint. Skriv gärna i kommentarerna och berätta om ni har försökt er på det här och i sådana fall hur det blev. Och ni får gärna komma med förslag om det är så att ni vill se något speciellt på kanalen.